Det är ingen tid för att skämta nu. Nej, nu kör vi. Varför ska du snea nu? Fuck, jag väntar på att du har sett. Du får lade, jag ska. Okej, okay, vi är i karaktär nu. Tar vi dubbel på? Det är inte ens jag som skrattar längre. Okej. Okay. Alltså, du får sluta. Jo, det är för att du ler. Alltså, Alma. Hallå. Nej. Det är så svårt. Hallå. Helt ärligt. Det är det sjukaste jag har haft. Jag ser bara hur ringen är på väg och skrattar så jag är på väg. Hur fan ska jag göra det här? Oh my god. Vi tar den här ifrån. Det är så fucking skevt. Det är så jävla skevt. Det är så jävla skevt.